Ja, då var det alltså dags för avslöjandet av vem som får årets Nobelpris i litteratur. Och Jönköpingsposten var på plats på Stadsbiblioteket när Peter Englund skulle gå ut genom den berömda dörren. Men här blev det inte riktigt så. Tekniken strulade och förtvivlade bibliotekarier fick rädda situationen med en radio. Nobelpriset i litteratur år 2013 tilldelas den kanadensiska författaren Alice Munro. Ja, alltså det blev ju ungefär lika kaosartat som det brukar bli efter att tillkännagivandet är gjort. Vi springer åt alla håll och kanter och försöker hitta böcker. Nu försökte vi hitta en teknisk lösning för att få igång tv-bilden och det gick ingen vidare. Så vi fick backa bandet några årtionden och köra med radio istället. Jag tycker att det är jättekul för hon är verkligen en fantastisk författare. Och vi har mycket böcker av henne, vilket också är kul. Det är kul för novellen som form, som genre, eftersom hon är novellist mer än någonting annat. Så det är väldigt roligt. Jag är jätteglad. Jag har tippat, det är väl för mycket sagt, men jag har hoppats. Jag har sagt varje gång jag har frågat mig, jag har sagt ja, Atwood och Alice Munro. Och i år blev det Munro och jag är verkligen glad. En del är lite rädda för att läsa noveller, för man vill gärna ha en lång, tjock roman. Men Munro är väl värd att testa. Om man inte läser en novell, då kan man börja med Munro. Vad är det som är bra med henne? Hon är en fantastiskt bra berättare. Man blir aldrig borttappad i hennes texter. Och ändå är de väldigt djupa. Så bra berättelser med djup. Och bättre än så kan det inte bli, tycker jag.